Rosa Kortet är en trafikskola som utbildar på moped, personbil och personbil med släp. Vi fick våran simulator på test då i våras. För det första så har ju jag som ägare och vd på Rosa Kortet ett mål om att vi ska ligga i framkant när det gäller tekniken och miljön. Och eftersom det är vårat liksom stora företagsmål så kände vi att en simulator ligger nära till hands där. Vårt mål att använda simulatorn är ju som en förlängd arm av oss. För att eleven ska få ett miljövänligare och billigare och smidigare sätt att arbeta på. Vi hoppas ju att den också ska fylla den funktionen, att den kan vara en extra lärare på platsen. Liksom. Och det säger också eleverna att när vi har haft väldigt fullbokat här så passar de på att ta en timme i simulatorn istället. Använder man simulatorn rätt så har man ju en stor förkunskap när man sätter sig i den vanliga bilen sen. Så det kan absolut bli färre timmar ute i trafiken. Samarbetet med Tenstar funkar jättebra. Snabbt svarade på mitt första, när jag bara liksom kom in här från lektionen och kände att nu ska man simulator. Då fick jag direkt svar från sälj och ja, nu står den ju här. Så att det har varit väl ett jättebra, ett bra lyckat koncept helt enkelt. Så att den ger resultat, det gör den.